måndag och jag har någorlunda nyligen kommit hem ifrån jobbet. Jag är iväg hos några kompisar efter jobbet och hämtade min vibbplatta som de hade lånat lite för att testa. Så nu ska jag sätta mig och redigera den förra veckans video. Så att den kommer ut idag är tanken. Så nu ska jag se igång med det. Sen så blir det lite farmen ikväll, bara ta det lugnt. Ingenting så planerat, kanske packa lite goodiebags. Eller de med giveaways eller vad man ska säga. Men det är nog på sin höjd. Så vi får se lite senare vad som händer helt enkelt. När man försöker redigera film. Börjar bli dags att packa alla giveaway-påsar till de andra tävlande, så jag tänkte att jag skulle ta och köra igång med det. Min vlogg sen förra veckan är fortfarande inte uppladdad. Det beror på främst att jag vet inte. Det är segt som fan, jag får inte upp den. Ja, det lät ju lite konstigt kanske. Men jag tänkte jag ska testa nu igen i alla fall. Och jag hoppas på att det kommer funka bättre nu. Jag har kopplat in datorn till nätverket med kabel. För säkerhets skull, för att se om det är någonting sånt. Är det där så får jag väl köpa mig en ny router eller någonting då. Men jag tänker i alla fall nu jag ska försöka ladda upp videon för förra veckan. Och sen så ska jag försöka ta tag i det här livet inför crafts helt enkelt. Börja packa lite. Jag tänker faktiskt att jag ska packa i de här sådana som jag packade sist i. När jag hade sån bag med mig. Men jag tänker att jag ska packa i dem och ha dem i husbilar. För det var faktiskt jävligt smidigt. Jag tror att det är lättare att hålla ordning på sina grejer. Så jag tänker så i alla fall. Men man vet ju inte heller riktigt vad man ska packa för typ av kläder. Allra helst ska jag väl bara packa shorts och t-shirtar. Men så varmt kommer det inte vara. Men det får bli till Malta sen. Men nu ska jag i alla fall försöka få upp videon. Så att vi har det gjort. Så håll tummarna nu. Nu verkar det faktiskt som att det fungerar. Jag har i alla fall fått upp videon. Nu håller den på att bearbeta upp till 4K. Som jag tydligen också filmar i. Det står att det är 120 minuter kvar. Men det känns ju ändå lite rimligt när den håller på att bearbeta. Så tänker jag. Det är ändå en film på typ 30-ish minuter. Så ja, det kan jag väl ändå köpa. Under tiden så passade jag på faktiskt att fixa lite här. Så jag har ju nu packat lite här. Jag har packat t-shirt och lite typ mjukisbyxor. I denna hade jag tänkt att packa med min kamera och lite sladdar och sånt. Sen har vi ju sen tidigare alla kuvert här med grejer i. Och jag har också packat ner lite. Ja, men det här är lite monsterflis och lite byxor jag tänkte ha. Sen ska jag också packa hundmat och så vidare också. Men det kommer jag göra sen lite senare i veckan. För då ska jag också packa det till Torsten och Edith som ska vara hos Pelles mamma och pappa. Medan vi är iväg, Kipi och Rut hänger oss med oss. Så ja, nu tänker jag att nu får det stå här och bearbeta. Det står att det fortfarande 120 minuter kvar. Jag vet inte riktigt vad det innebär, om det är så lång tid kvar eller om det bara är segt. Ja, jag vet inte. Men jag tänker i alla fall att den får gå på nu som den är. Och sen så passar jag på att springa ner till källaren helt enkelt och
tränarrut lite. Innan vi ska käka pizza. Jag har ju varit på möte idag med en kund som är från Italien. Så jag blev så jävla sugen på pizza när de höll på och snacka italienska och engelska med italiensk brytning. Gick fort som fan med väldigt speciella H och I. Väldigt gulligt tycker jag. Så ja, jag tänker att jag springer ner nu och tränar lite för att sen käka lite pizza och kolla Bachelor. Så häng med! Like someone picked you out of the sky. Maybe I met you for a reason. And I can't believe that we're both alive at the same time. Is this heaven now? Am I dreaming out? Am I dreaming? You're my one, one, one in a million. And I can't believe that we're both alive at the same time. Nu ska jag även domma två små sötnosarna för att köra lite nosework. Stanna. Och jag har gömt den här inne. Stanna. Där är den. Där. Vi ska se om de hittar den. Bra. Bra. Här. Nosa. Den plattan luktar nog annan hund, för jag har haft en utlånad vibben. Yes! Bra! Nosa! Bra! Duktig! Du. Nu är det dags för kväll faktiskt. Riktigt trött och... Fast jag dock inte så mycket, men... Jag har köpt på rätt bra idag faktiskt med rätt mycket. Så nu blir det sängen, så ses vi imorgon igen. Hejdå! Då är det... onsdag, herregud. Eller? Men shit, onsdag, ja det är onsdag. Jag vet inte varför jag bara helt tappade, jag bara totalt tappade vilken dag det var, men... ja, det var inte så viktigt antagligen. I alla fall. Jag har kommit där från jobbet, jag har tagit disken lite och sånt som man behöver göra. Och nu så väntar jag in Pelle som är och klipper sig. För så fort han kommer hem så ska vi iväg lite och gå med hundarna, är tanken. Annars har inte jag så mycket mer planerat idag egentligen. Jag tänkte att jag skulle försöka cykla mig nu och slänga in lite av de filmerna som ligger inne nu så jag hinner redigera lite. Sen kommer jag släppa den här videon på söndag istället. Och det är för att på måndag så börjar ju vår resa mot England. Så jag hinner inte sätta mig då helt enkelt. Så den kommer ut på söndag. Den här videon som ni tittar på nu. Och sen så kommer det bli en helt egen video för Englandsresan. Så det ska bli sjukt roligt och spännande. Men ja, nu ska vi... Ja, sätter mig här och det sker lite. Och sen så drar jag iväg med Pelle.
Nu är vi på väg mot skogen. Jag tänkte att jag skulle rasta lite hundar. För sen har jag tänkt att fortsätta sätta mig lite vid datorn, för han är inte redigerat klart. Och Pelle, du har ju faktiskt klippt dig. Ja. Snyggt. Eller Sanna har klippt mig. Ja, det förstod vi. Ja. Att det inte var du själv som hade klippt. Ja. Men i alla fall, vi drar mot skogen nu och går lite med hundarna. Mm. Och sen så kan vi se om vi kan hitta någon film ikväll att kolla på. Ja. Det blir bra. Mm. Hur taggad är du förresten på att åka i London? Skittaggad. I England? Ja, jag menar England. Jag menar inte London just. Du ska inte åka till London, det fattar jag också. Hur taggad är du på London? Hur taggad är du på England då? Lite nervös. Mm. Det blir bra. Det kommer bli bra, det är lugnt. Ja. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag känner att denna videon blir fruktansvärt hoppig. Men ni får stå ut helt enkelt. Jag försökte här med att göra ett riktigt liksom så här välfyllt content och verkligen, ja, men tänker mig för typ liksom vad jag filmar och att det ska liksom bara flyta ihop och så vidare. Men samtidigt så är ju det här livet, tänker jag. Det är fram och tillbaka och ändras och donas hela tiden, så ja, det är så det. Jag i alla fall bestämde mig för, nu när jag varit ute och gått med hundarna och jag har redigerat lite på den här videon, så bestämde jag mig för att laga lite mat, och ikväll blir det indisk mat. Så gissa vad jag gör. Jo, jag ska skölja ris, såklart. Jag ska göra lite indisk mat som sagt, och jag kollar lite på datorn här nu, för jag har inte gjort det här sättet innan. Man ska göra det att man ska skiva halloumi och steka och även kikärtor och grejer, så det kan nog bli gott faktiskt, tror jag. Pelle var väl måttligt road, men jag känner att ibland blir det sån här mat också. Så är det, men vegetariskt blir det, indiskt alltså. Jag tror det blir jättegott. Välkomna ska ni vara till en ny dag. Och det är torsdag. Och det är, som ni vet, dagen innan fredag. Och det jag tänkte göra nu i alla fall, det är att göra det sista på de här giveaway-påsarna, eller de påsarna i alla fall, om man ska kalla det för, som vi ska ha med oss till England och se övriga deltagare. För man har med sig någonting som är en liten gåva till alla. Så jag har i alla fall fixat de här påsarna. Och de innehåller redan, Torsten, lugn, redan lite grejer idag. Jag kan visa faktiskt vad varje påse innehåller. Det är en sån här bajspåse. Sen är det en sån Swedish candy. Och då är det såna jungfrubröst, heter det va? Jungfrubröst. Ja, ett tuggben till hund då, såklart. En liten sån här dental stick. Och sen är det en liten sån här medalj. Sån. Och sen så är det lite godis. Och nu idag så köpte jag till en sån här nyckelring. Nu ser ni. Jag tror ni ser. Ja, en sån i alla fall köpte jag till idag. Ja, men som en liten extra grej så. Så nu tror jag väl ändå att det ska vara tillräckligt mycket i, helt enkelt. För att jag inte ska skämmas.
Och så slutar det säkert med att alla andra har antingen jättemycket mer eller ingenting alls. Så ja, vi får se. Men nu känner väl i alla fall jag att jag har köpt det som ja, men tillräckligt i alla fall, tycker jag. Det ligger ändå grejer här i för kanske en, jag vet inte, 100 kronor. Så jag kan väl tycka att det är okej. Okay. Eftersom det är liksom till 11 personer. Så tycker jag väl ändå att det är okej. Okay. Så, men ja, då ska de packas. Sen tänkte jag sätta en liten häft här. Och sen så tänkte jag sätta en sån här liten tag. Som jag kommer skriva på, typ good luck from Christine. På och sätta här på. Så det tror jag blir bra. Vad tror ni? Jag tror ni också tycker att det blir bra faktiskt. Det känns typ som att den här veckan inte bestått av så himla mycket grejer vi har gjort egentligen. Och det stämmer nog, för jag har faktiskt inte haft ett skit planerat på kvällarna. Och ja, det har varit rätt nice och rätt skönt att kunna hinna förbereda lite inför avfärd och så. Så det är väl skönt faktiskt, men nu ska jag hoppa in i duschen, tänker jag. Och sen ska vi se på en film. Och sen så blir det natti-natti. Imorgon är det fredag. Och då har jag ingenting bestämt, men någonting får vi hitta på då, tänker jag. Så, men ses imorgon, godnatt! Nu är det äntligen fredag och jag ska faktiskt sätta mig i soffan och unna mig ett glas vin. Jag har för ett tag sedan kommit hem, jag har haft en rätt kämpig arbetsdag idag. Jobbat typ 11 timmar ish. Så jag ska faktiskt bara ta det lugnt idag, så jag kommer inte filma helt enkelt så mycket idag, utan det blir... Ja, jag får filma lite mer imorgon istället och på söndag, som kommer läggas ut sen på söndag. Så får det vara så. Men ja, soffan, mys, vin, tada, hejdå! Lördag och dagen vi ska börja förbereda lite inför avfärd faktiskt. Så vi ska ta och göra i ordning nu i garaget i husbilen. Även så ska vi bädda lite och sen ska vi åka ner till Pelles syrra och fira hennes 50-årsdag. Sen så har jag även träning ikväll, är tanken att jag ska, ja, men hinna köra igenom Rut helt enkelt en gång innan vi åker. I lite större hall, så vi åker till Hulekvarn. Och nej, men nu blir det lite frukost först och sen så börjar vi köra igång med husbilen. Då var det dags att börja ta tag i dagen lite. Hunden har varit ute och... morgonkissat bara, ska vi gå med dem sen. Så nu kaffe och frukost. För ett tag sedan varit på Pelles syrras 50-årskalas och ja, nu ska vi be oss ner mot Hulekvarn för hundträning. Framförallt för att preppa det sista på Ruts program. Men vi tar även med oss Torsten och Kipi för lite träning, men främst är det Rut som ska tränas nu och nu är det bara 2 dagar kvar till att ska åka, så det börjar bli lite nervigt nu, men såklart också asspännande. Så häng med nu, då drar vi till Hulekvarn. I miss Long Beach and I miss you, babe.
miss dancing with you the most of all. I miss the bar where the Beach Boys would go. Dennis's last drop. Då har jag och Rut varit iväg och tränat och nu har vi lagt oss här lite i sängen och myser ihop. Och ja, jag kan väl säga att träningen kunde gått lite bättre. Det var väl inte vår bästa träning, den mesta strulare. Så jag typ så här lite skrattgråtigt en stund. För jag vet inte just om jag ska skratta eller gråta för träningspasset. Men ja, det är ju det som också tjusningen med hundträning, att ibland blir det så här. Men ja, hon har lite förmåga att ibland inte köra ihop, men blir liksom lite ledsen och besviken, tror jag, på sig själv när det inte funkar. Så då går hon ifrån planen lite och då blir jag ledsen på grund av att jag kände lite att ja, men det är precis som att inte hon tycker det är kul att träna med mig. Och det är väl typ hundägarnas största mardröm att behöva känna så. Så ja, jag tror helt enkelt bara att det var skönt att ta lite paus en liten stund där, träna Torsten. Men då drar Torsten upp sina trampdyner. Jag kommer, Kippi! Jag måste gå ut och ta Kippi nu, men ja. Nu laddar vi för Mello och chips och vin. Och sen så blir det fixa med husbilen imorgon. För imorgon ska vi plocka in alla grejer. Så för på måndag blir det avfärd. Det är 2 dagar kvar nu, som sagt va. Nu kör vi fan alltså. Hej Tutti. Ja, vi kör godnatt faktiskt. Jag är så jävla trött i morgon. Vi håller på att fixa hela kvällen. Eller inte kvällen, hela dagen ska vi göra. Så det får bli godnatt nu. Så ses i morgon istället. Godnatt. Då är det söndag och det är dagen före avfärd mot England. Och nu måste jag ärligt erkänna att det börjar bli lite pirrigt och nervöst faktiskt. Och jag har precis vaknat, är totalt osminkad och trött. Så jag ska börja dagen med lite frukost nu och kaffe. Och sen så ja, kör vi igång helt enkelt med packning och allt som ska göras idag. Jag tror Pelle också ska gå lite på Vasaloppet. Men ja, vi kör igång. Just nu håller vi på och packar ut för fullt. Jag har massa grejer här som ska med, så det börjar kännas lite nu faktiskt. Men ja, det är fortfarande så sjukt jävla andfådd, det blir helt galen. Kan knappt andas och ja, blir trött hela tiden, så det är lite små irriterande faktiskt. För det känns som att man inte riktigt kan hjälpa till, för jag behöver pausa hela tiden. Så det är fett tråkigt, men ja. Nu ska jag försöka få ner lite grejer i alla fall i husbilen. Jag har packat med en liten låda här till Ruti med lite saker. Det är lite monster på burk. Ifall om att det är så att hon inte vill äta. Och sen så har jag lite power. Något litet hundben. Och sen lite nutrilinolja. Så det här ska med. Då har jag precis börjat plocka in lite grejer i husbilen här. Som ja, men tävlingskläder och lite annat bröte. Ja, men min kalender och sånt också tog jag faktiskt med, om det så att man har någon minut över och vill sitta och skriva lite dagbok eller så. Men jag har med min tävlingsskjorta, vilket känns riktigt skönt. För sist när vi var på nordiska mästerskapen så glömde jag ju den. Så jag och Jenny och Ella fick springa in på Dressman i Norrköping för att köpa en ny skjorta till mig. Så ja, nu har jag kommit ihåg det i alla fall, så nu ska jag fortsätta och packa in lite grejer här. Så vi snart blir klara. Jag tänker faktiskt att jag ska ta och avsluta den här videon här. För den kommer ju som sagt bara komma ut idag, söndag. Och jag brukar gärna skicka ut mina filmer på måndagarna ju, men eftersom vi åker imorgon så blir det lite kämpigt med det. Så jag tänker att vi ska ta och bada ut nu. Och sen ska jag sätta mig och redigera den här filmen. Och sen så kommer den här videon ut imorgon helt enkelt. Eller idag. Oh my god. Förvirrat. Ja, den kommer ut idag i alla fall. Så ska jag filma bara själva kraftsresan i nästa video. Så ha det bra så länge. Nästa gång vi ses så har jag alltså varit och tävlat crafts. Ni kommer dock kunna följa på lite shorts och grejer. Resan nu på min kanal såklart. Och även på min Instagram som också är kw.sportdogs. Så ha det så jättebra nu. Vi ses. Hej då!
that you chose. Chose you.